Den stora modeskaparen på 1910-talet var Paul Poiret. Han skapade exotiska färggranna kläder och han var den första som anpassade mode till inredningen. Och tvärtom, för ibland anpassade man inredningen till hans fantastiska mode. Först befriade han kvinnorna från underkjolen 1903 och sen från korsetten 1906. Det var en revolution. Han övergav det skräddarsydda och övergick till drapering och skar längs raka linjer. Han utvecklade modebranschen och även om han var modets sista stora orientalist så var han också dess första stora modernist. Coco Chanel följde i hans spår. Det skulle inte förvåna mig om Agatha Christie hade honom i tankarna när hon döpte Hercule Poirot.